Det är lite brant här. Jesus Christ. Vad säger du? Vad säger? Ja. Tungt som fan. Ramla inte över isen nu. Nej. För då glider åt helvete där. Vad sa du? Du kommer glida fort som fan om du ramlar där. Det var brant och läskigt. Och tungt. Och vi är typ halvvägs. Ja. Skärpa trappan. Ja. Var? Där. Jättestarkt mellan målen. Ja, där. Oj, det kommer till ovanför där. Oj, här. Var? Jättestarka. Oj, där. Och här är det två. Kolla rakt upp här. Var? Oj. Det här är också starkt över oss. Kolla, hela går ihop nu. Oj. Vilken? Ja. Jag tror att det är därför det är så bra. Mamma Erika.
säger du? Är du nöjd med norrbordet? Vi har kommit på hur man på ett mycket enklare sätt tar sig ner för skärpa trappa. Nu kör vi! Nu kör vi! Ja, det är nog så här de gör, ja. Gör så tummen upp. Yay! Aldrig med då. Johan valde då att gå upp där när vi gick till toppen. Vi andra tog en lite mer vanlig väg där. Ja, vanlig här är svinbrant. Men vad ska man göra när man bor i Tromsis? Vår första bergsbestigning. Nu känns det rena, va? Ja, gud ja. Ja, exakt. De viker sig lite nu. Spring inte, sa jag. Vad sa du? Vänta, säg igen och titta bak. Spring inte, sa jag. Spring inte, sa han. Spring inte, sa han. Spring inte, sa han. Då får man inte göra det. Nej, med färgerna.